Neste person Martin Smedjebakk, som vi har vært så heldige å få hit fra Sverige. Han en aktiv skribent og foredragsholder som har jobbet mye både med fredsaktivisme og dyrerettighetsarbeid. Han holder blant annet kurs om ikke-vold som metode for å skape samfunnsendring. Martin skal snakke om hvilke lærdommer dyrerettighetsbevegelsen kan hente fra ikke-voldstemaer. Han spør om det finnes ubrukte metoder og strategier som dyrevernbevegelsen kan bruke for raskere å skape en mer dyrevennlig verden. Og Martin tar oss med på en diskusjon om hvordan hver og en av oss kan skape tid og energi i våre egne liv til å drive med dyrevern. Da ønsker jeg Martin hjertelig velkommen. Tack så mycket. Det var en fråga här vilket språk som kommer att användas här och jag pratar verkligen norska. Jag pratar visserligen engelska men pratar helst på svenska här om det är okej för er och hoppas att ni förstår mig ändå. Det är väldigt hedrande att komma hit och vara en del av dessa väldigt kunniga och erfarna djurrättsaktivister. Och sen hoppas jag på festen att få prata med många av er. För jag kan väldigt lite, måste jag känna, om den norska djurrättsrörelsen. Jag kan lite mer om den svenska dock. Och vi kommer komma in på det, hoppas jag. Jag har delat upp den här presentationen i två delar. Och tänkte prata om tre saker vi i djurrättsrörelsen kan lära oss från andra rörelser. Alltså fredsrörelsen, medborgarrättsrörelsen, miljörörelsen och så vidare. Sen, och det berättades här redan i början, mina tankar om att jag vill dela med mig av tre saker som du kan göra personligen för att hjälpa djur. Alltså ditt eget liv vill jag dela några tankar och se vad ni tycker om det också. Låt mig först säga någonting om mig själv. Jag var väldigt sen i mitt engagemang. Det tog lång tid innan jag ens tänkte på politiska eller samhällsfrågor. Men när jag var klar med mina studier så i psykologi läste jag. Så fick jag ett jobb på en fredsorganisation. Och mitt jobb var att undervisa och skriva om icke-våld. Och jag tyckte det var lite märkligt att jag fick det här jobbet för jag kunde nästan ingenting om icke-våld. Så att mitt första uppgift blev då att läsa om icke-våldsrörelser runt om i världen. Och naturligtvis så stötte jag på Gandhi och Martin Luther King. Oj, nu kom någon lite bak där. Och andra rörelser som har präglat vår värld som kvinnorättsrörelse, miljörörelsen och nu nutida rörelser också. Till exempel för demokrati här i Egypten. Under de senaste åren har jag blivit mer engagerad i djurrättsfrågor. Och jag har bland annat åkt runt och hållit föredrag med titeln Varför vi älskar hundar, äter grisar och klär oss i kor. Kanske några av er känner igen den här titeln. För det är också en bok av den amerikanska författaren och forskaren Melanie Joy. Och jag baserar mina idéer i det här föredraget på hennes forskning. När jag kom i kontakt med djurrättsrörelsen så upptäckte jag att det var många där som inte hade så stor koll på de andra rörelserna. Hur de hade jobbat, vilka metoder och principer som präglade andra rättvisrörelser och fredsrörelser. Och då kom jag att tänka på att om jag kommer då från en annan rörelse in i djurrättsrörelsen kanske jag har någonting att bidra med därifrån. Så jag tänkte vi skulle komma in lite på det då. Men först tänkte jag, nu har jag berättat lite om min bakgrund. Men jag vet ju nästan ingenting om er. Och jag har en liten övning om ni vill vara med på den. För att få reda på lite om vem ni är. Och den går till så här, jag kommer att säga påståenden. Och om ni känner igen er i det här påståendet. Eller säger ja till det. Då ställer ni er upp bara från stolen. Ni bara ställer er upp. Om ni inte känner igen detta och säger nej, det här är inte jag. Då är det bara att fortsätta att sitta. Förstår ni övningen? Då gäller det inte att ha för mycket i knäet och i händerna kanske. Men ni klarar säkert av det. Första. Det är första gången jag är i ett djurrättssammanhang. Ni som känner igen detta kan ställa upp.
Det var ingen, nej, det var någon där. Speciellt välkommen till er då som aldrig har varit på detta. Men de flesta är luttrade djurrättsaktivister här. Ja, det kommer ju faktiskt här. Jag ser mig själv som en djurrättsaktivist. Får vi se. Ja, det var många. Tack så mycket. Nu kan ni sitta. Ja. Det var en stor majoritet. Det är intressant med det här ordet aktivist också. Det har lite olika associationer. Kanske olika länder också. Nästa. Jag är eller har varit aktiv i organisationer och rörelser utanför djurrättsrörelsen. Som till exempel freds-, miljö-, feministrörelse. Ja, det var ganska många. Knappt hälften uppskattade det till. Tack. Då har vi mycket av den här erfarenheten, lite av det jag kommer att prata om här i rummet. Så att då kan ni ju dela mer extra av det här på festen senare. Nästa. Jag ser mycket fram emot festen och god vegansk mat ikväll. Hur många är det? Jaha, det var inte alla. Okay, tack. Men nu är det ungefär hälften. Vi tar nästa. Jag skulle gärna lägga mer av min tid på djuret än man gör idag. Oj, det var en stor majoritet. Tack för det. Det var spännande. Det finns mycket potential här, alltså, märker jag. Jag skulle kunna tänka mig att bryta mot lagen om det skulle rädda ett eller flera djur. Okej, okay, det var inte så få heller. Det var väldigt många. Tack för det. Jag tror att jag kommer att vara aktiv inför aktiv för djuret eller någon annan viktig samhällsfråga under hela mitt liv. Oj, det var många. Tack för det. Vad glad jag blir att se det, för i Sverige i alla fall, där pratar jag som är över 40, jag är fortfarande betraktad som ungdom, för de säger att de där ungdomarna är de som håller på med aktivism. Men det är kanske annorlunda i Norge, och det blir jag glad över. Och tack för det, för att ni ville vara med på den här lilla övningen. Nu tycker jag att jag i alla fall, och förhoppningsvis ni andra också, känner till lite om er, ni som är här idag. Och min första del då, tänkte jag ta upp då, tre saker vi i djurrörelsen kan lära från andra rörelser. Och jag funderar lite, vad kan det vara, det som jag kommer på kan vara de tre viktigaste som jag kommer på idag. Kan vara att överraska och använda humor. Var generös och kreativ i valet av metoder. Och kombinera vänlighet och motstånd. Alltså samhällsengagemang är ju ofta präglat av att det ska vara seriöst. Och Siri pratar lite och det ska vara sakligt och gärna tårt också. Det var intressant. Men det kan ju faktiskt också präglas av humor. Och det är enda skälet inte att vi blir glada av det, utan det kan faktiskt vara en effektiv metod i vissa sammanhang. Det var amerikanska aktivister som brydde sig om jämställdhetsfrågor som gjorde en liten aktion. De köpte G.I. Joe-dockor. Jag vet inte om ni känner till den här actionfiguren. Den här lite mer kände Barbie då. De köpte de här. Och så hade de här dockorna ljudanordningar i sig då. Och aktivisterna tog ut G.I. Joes ljudanordning och satte den i Barbies. Och tog Barbies ljudanordning och satte den i G.I. Joe. Sen gick de tillbaka till leksaksaffären. Ställde tillbaka dockorna i hyllorna. Precis inför jul då. Och på julafton, eller USA är det ju juldagen, de öppnar sina paket. Då kunde de pojkarna då, antagligen som hade fått G.I. Joe, höra med väldigt ljus röst då: låt oss planera vårt drömbröllop. Och jag älskar att gå i skolan. Medan de som hade fått en Barbie då, antagligen mest flickor, de fick höra med väldigt dov röst då: hämnden är ljuv, döda män ljuger inte. Och så stod det med en liten lapp också: ringa ner lokala tv-station. Och så blev det en
välförtjänt diskussion kring de här stereotypa könsrollerna vi har. Speciellt när det gäller unga kanske. Det är inte jättevanligt med humor i djurrättsrörelsen och för den delen inte andra rörelser heller. Men Djurrättsalliansen i Sverige i deras kampanj, en kampanj, vad heter nu? En gris i ett liv tror jag det heter. De gjorde en liten filmsnutt som blandade humor och allvar. Detta var 2009. Jag tänkte vi skulle se något klipp av det. Eller en kort klipp. Ska vi se om ljudet fungerar också. Det hoppas vi på. Idag ska vi laga kött. Hej, jag heter Tina Nordström och jag är på en vacker gård i Skåne. Idag ska jag lära er att steka, grilla och koka svenskt kött såklart. För svenskt kött är säkert, det är nyttigt och det är gott och det är dessutom klimatsmart. Och att vara klimatsmart, att tänka på vad vi stoppar i oss för mat, att tänka på vad vi handlar för råvaror, det tycker jag är kul. Nu står vi här i det här fina glashuset och det är här som jag ska laga lite goda kötträtter. Vi ska börja med en färsrätt. Vi har blandfärs. Och såklart, ni ser att jag jobbar med mina händer. Men det är bara för att de är så extremt rena, det ska ni veta. Det är jätteviktigt med hygien, otroligt viktigt. Så tvätta er noga, jätteviktigt. Nu ligger köttet i grytan, vi häller på vatten så att det täcker och lite till. Nu ser ni här, nu har det bildat skum. Det ska vara när ni smakar på det så ska det trilla sönder i munnen. Då är det perfekt. Smaka. Blanda inte för mycket med grönsaker och kött och svamp och grejer. Gör hellre ett köttspett. Ja, det var ett sånt exempel. Det var ett sånt exempel jag kom på. Där de använde lite humor. Lägger du den på YouTube så vi kan... Den finns på YouTube redan. Så det är bara att söka. Jag tror nu kan man söka på Tina Nordström som hon den här kända tv-kocken i Sverige heter. Och ett liv som gris. Så kom det upp. Kommer vi till den här andra punkten. Var generös och kreativ i valet av metoder. Jag har läst lite psykologi och där får man lära sig att vi människor, vi är konservativa i grunden. Oavsett politisk hållning så är vi konservativa. Vi gillar alltså det beprövade, liksom de säkra korten. Så därför är det ofta vi bara går på de här mer traditionella namnlistor, seminarier som vi är här på, insändare och så vidare. Men jag tror att det kan vara viktigt att testa lite nya metoder, alltså nya för oss. Gene Sharp får man lära sig när man läser om icke-våld. Han var en som studerade det här området och samlade ihop vad finns det för icke-våldsmetoder för politisk förändring? Och han kom fram då redan 1973 till en lista på 198 olika metoder som då hade använts. Detta var ju 40 år sedan, så naturligtvis har det kommits på väldigt många metoder sedan dess. Och jag tror vi kan bli, nu inte, jag ska inte nämna så många metoder för det tror jag att ni kom på bäst, men att man vågar tänka längre när man kommer på nya eller försöker hitta metoder som kan fungera i ens kampanj. Och gärna inspireras, gärna kopiera från andra rörelser, från andra länder. Men naturligtvis försöka utveckla dem och anpassa dem så att de passar sin egen kulturella kontext och den frågan man jobbar med. För vissa aktioner så krävs det lite mer mod. Här, man ser det inte så tydligt, men det är Djurrättsalliansen som i Sverige som gick in och filmade. Det var det här kopplat till Tina Nordströms videon här. Och då, de gjorde en väldigt stor analys av 100 grisgårdar gick de in och filmade. Men det här med civil olydnad, jag tar upp det för att det är en lite mer kontroversiell metod. Inte bara för det gemena mannen och kvinnan på gatan. Men också inom djurrättsrörelsen och andra rörelser säkert också. Men jag kommer ju från fredsrörelsen och jag har uppfattat att civil olydnad är inte lika kontroversiellt där som i djurrättssammanhang i Sverige nu pratar jag. Och varför är det så? Jag tror det beror på att
inom fredsrörelsen så har man använt sig av civil olydnadens olika principer. Att göra det öppet, att ta ansvar för sina handlingar och göra det helt icke-våldsligt. Man har varit strikt på att gå efter dessa regler inom civil olydnad. Till exempel inom plogbilsrörelsen är det ett namn som är känt för er. Plogbil är en sån inom fredsrörelsen som aktivt går in och avrusta vapen, alltså förstör, hamra, filar på vapen så att de inte kan användas som en fredsaktion. I Sverige så har ju djurrättsaktivister släppt ut minkar, men jag har aldrig hört om någon som har ringt polisen och sagt hej, jag har släppt ut minkar, nu vill jag upp i rättegång och försvara min handling. Eller har det funnits också de som har hotat de som står för djurindustrin. Och det är ju heller inte att följa de här reglerna med civil olydnad. För personliga hot betraktar jag som en form av våld faktiskt. Då går det mot icke-våldsprincipen. Men det har också funnits naturligtvis djurets aktioner som har följt alla dessa regler inom civil olydnad. Och ett nätverk som har gjort många av dessa är räddningstjänsten i Sverige. Som framförallt sysslar med djurfritagningar. Open rescue har jag hört att det kallas med ett engelskt uttryck. Alltså att man tar djur från gårdar och har ett hem då, så de kan få leva hela sitt liv i frihet. Detta är räddningsaktion 5 som befriade 6 burhöns. Och jag läste nyligen då att detta var ett tag sedan 2001, men mannen där, det är en politiker som sitter i kommunstyrelsen utanför Göteborg som öppet tog hand om de här hönorna så de fick ett liv i frihet. Yes, nu tänkte vi skulle ha en liten sån här bikupediskussion, alltså där man pratar två och två som ni sitter en liten stund. Och jag undrar vad ni skulle kunna diskutera det här, för är mitt förslag. Vilka metoder i djurrättsrörelsen skulle ni vilja se mer av? Och vilka metoder finns det i andra rörelser som vi kan låta oss inspireras av i djurrättsrörelsen, om ni kommer på några sådana? Varsågod, jag hoppas ni funkar sitta som ni snackar som ni sitter, två och två eller kanske tre om det passar bättre. Okej, vad kul att säga att ni har kommit igång så mycket och diskutera. Jag ber om ursäkt att jag avbryter er, men kanske ni kan fortsätta eventuellt här på festen. I alla fall har ni börjat komma igång lite. Den tredje punkten jag skulle vilja ta upp är den här. Kombinera motstånd med vänlighet. En av de bästa bilderna som jag känner till som beskriver icke-våld är icke-våldets två händer. Och det är Barbara Deming, den här kvinnan, som har kommit fram till den. Hon säger att icke-våldet är den här handen. Den som säger stopp. Den som kommer göra motstånd om det är någon som förtrycks, någon vars rättigheter inte respekteras, om det är någon som attackeras eller på annat sätt förtrycks. Men det räcker inte för att det ska vara icke-våld. Icke-våld måste också vara den här handen. Den som välkomnar, den som bjuder in, den som säger ska vi ta en fika tillsammans? Den som respekterar den andra oavsett vem han eller hon är, så respekterar man och beter sig vänligt mot den personen. Så icke-val är båda de här sakerna tillsammans. Motståndshanden och den välkomnande handen. Och det är ju alltid bra att vara leende och vänlig i sitt bemötande. Nick Cooney som kommer att prata här senare ikväll, han kommer nog att bekräfta det också, tror jag. Men jag tror att det är särskilt viktigt när man gör de här lite mer radikala eller okonventionella aktionerna. Ju mer okonventionella eller liksom extrema i allmänhetens ögon aktionerna är, ju vänligare måste man vara, tror jag. För att det inte ska möta en aggressiv eller negativ reaktion.
Gandhi, som är en förebild på det här området, han blev ju naturligtvis fängslad under många aktioner för rättigheter av olika slag. När han satt i fängelse en gång så ägnade han delar av sin tid till att göra ett par sandaler. Ägnade åt general Jan Smuts, som var hans huvudmotståndare i den här kampen. Så var orsaken till att han och många landsmän och landskvinnor satt i fängelse. Han fick de här sandalerna. Jag var själv med på en avrustningsaktion. Vi pratade om plogbilsrörelsen innan, och det här var en liknande aktionsform. Så 2008 så tog vi oss in på en vapenfabrik. Efter vi hade hamrat och filat på vapen så var tänkt att gå till export. Så ringde vi polisen och sa att vi är två fredsaktivister. Vi har avrustat några vapen. Vi kommer att vänta här tills ni kommer och griper oss. Och vi hade med oss en chokladkaka, så när polisen väl kom, de var lite sena tyckte vi, för att vi hade gått en tid. Men då tog jag fram en chokladkaka och bjöd polisen som grep mig. Men han sa, nej tack, jag har precis fikat, det är bra. Men det var gesten som räknades naturligtvis. Vi var en liten grupp som gjorde en slakteriblockad. Det är ett slakteri i Sverige här i Skara, om jag inte minns fel. Och då hade vi kallade aktionsformen en picknickblockad. För vi picknickade framför porten då, så att de inte kunde komma in och utföra slakten. Men vi ville inte bara vara själva med picknickade, så vi bjöd in personalen till att picknicka med oss. Det var ingen som tog sig an det här erbjudandet. Men gesten hoppas vi gick fram. Så vi har pratat om de här sakerna nu, några av mina tankar på detta området. Och jag tycker inte man ska stanna där utan fortsätta, för det finns väldigt många bra böcker kring det här. Hur man kan få inspiration och idéer kring olika metoder, hur man kan jobba med djuret. Den här läste jag nyligen, Striking at the Roots av Mark Hawthorne, kan jag verkligen rekommendera. Liksom The Animal Activist Handbook. Matt Ball och Bruce Friedrich har skrivit den. Strategic Action for Animals av Melanie Joy. Också väldigt bra. Och inte minst Change of Heart. Jag har pratat faktiskt utifrån den boken i Sverige också. Som vi kommer att höra mer om ikväll. Okej. Nu kommer vi in på min andra avdelning av presentationen. Som vad du kan göra personligen för att hjälpa djur. Det här är, tror jag, en av de viktigaste frågor vi kan ställa oss. Hur kan vi forma våra liv så att vi kan hjälpa så många djur som möjligt? Alltså, hur kan jag själv ändra mitt liv? Och då tror jag att tre saker har jag kommit på. Ni har säkert många egna förslag. Men att göra medvetna val i livet. Att söka stöd av likasinnade. Och att ta hand om sig själv. Det tror jag kan vara viktiga bidrag. Nu skulle jag vilja göra en brainstorm, eller idéstorm som vi säger på svenska. Någon som skulle vilja hjälpa mig att anteckna när vi gör det här? Kan jag få en frivillig? På tavlan där, tänkte jag. Skriva. Ja, vad fint. Tack. Och då känner ni till konceptet brainstorm. För de som inte gör det, så är det att ni kommer att säga en mening här, och så ska ni associera fritt utifrån den meningen. Och så skriver, vad heter du? Hege. Så skriver Hege upp det. Och då är det kring vilka normer finns det i vårt samhälle kring vad som ska ingå i ett lyckat liv. Förstår ni? Vad finns det liksom? Inte bara vad ni tänker, utan vad är det som flödar i samhället? Vad är det som sägs kring vad som ska ingå i lyckat liv? Och så vill jag att ni tänker på sådana exempel på vad som ska ingå, och säg det gärna rakt ut. God ekonomi. Yes. Social status. Yes, det är bara att säga rakt ut. Yes. Familj. Och vad tänker du då? Kärnfamilj.
Så en partner och ett barn också. Okej. Okay. Mm. Någonting mer? Ett jobb man trivs med. Mm. Vad var det sista? Ett jobb man trivs med. Någonting mer? Hälsa. Fysisk, psykisk hälsa. Ja. Vad sa du? Sundhet. Man ska vara sund. Vänner. Och vad kring vänner? Ska de vara på något särskilt sätt i visst antal? Alltså, så att man ja. Just det. Jättebra. Ja. Komfort. Vad betyder det? Comfort. Vad menar du med det? Att det må vara en ingrediens. Att man ska ha ett behagligt hjem. Bekvämlighet. Okej. Okay. Bekvämlighet. Okej. Okay. Mm. Jättebra. Trygghet. Vilken form av trygghet? Eller alla former av trygghet? Pratar vi om ekonomisk trygghet eller är det en annan... Ja. Vad sa du? Ett tryggt samfund. Ja, mm. Yes, några till. Sen så får vi byta. Yes, vad tänkte du? Nu förstår jag inte. Ah, okej. Okay. Husdjur eller sådär. Ja, okej. Okay. Mm. Ja, tänker du? Ja. Jag hörde inte först där du sa. Ja, ah, just det. Självrealisering. Utseende. Utseende. Vad är det kring utseendet? Alltså typ att man ska se liksom... Slank. Ja. Smal eller... Ja. Okej. Okay. Mm. Okej. Okay. No, en till, sen stoppar vi. Yes. Kanske emotionell intelligens. Okej. Okay. Mm. Just det. Emotionell intelligens, att man har lätt att komma, ja. Just det. Mm. Tack, jättebra. Ni var duktiga på det här. Vi skulle kunna hålla på hela kvällen med det här, tror jag, för att det finns ju så många normer. Men är det form i vårt samhälle? Ja. In i det som där. Det är ingenting rätt eller fel egentligen. Där tänker man på det liksom som man tänker på. Sen kan man alltid diskutera liksom, vad är de starkaste normerna. Men vi håller... Och tack för hjälpen, Helge. Och det leder mig in på det här med medvetna val i livet. Alltså, om man ska uppfylla alla de här... som man förväntas, god ekonomi, social status, man ska vara snygg, man ska ha familj, många vänner, man ska självförverkligande, hörde jag, man ska ha trygghet. Ja, hur känns det om man ska uppnå allt det här? Man kanske får den här lilla känslan liksom, men det blir för mycket helt enkelt, är det inte så? Man blir väldigt stressad. Och det är, jag tror ni nämnde många av dem, en fin utbildning. Man ska ha det här med karriär. Man ska gärna gifta sig, eller i alla fall ha en partner och ett fint hus och sådär. Gärna en snygg bil också, det nämndes inte, men det är i alla fall en norm i Sverige. Om man har tur så kanske ett djurrättsengagemang kommer här lite på, vid sidan om. Det var ingen som nämnde som en norm, tänkte ni på det, att man ska vara politiskt aktiv eller djurrättsvän eller djurrättare. Ingen norm som finns i norska samhället, inte svenska heller kanske. Men möjligtvis kan det tillåtas som en liten sidoaktivitet, kanske som en hobby om man får lite tid över. Är det inte så? Men då funderar jag lite. Vad skulle hända om djurrättsengagemanget var centralt i ens liv? Om det kom först? Och sen så kanske utbildning kom och karriär och kanske en partner och kanske ett hus och sådär. Men det får utformas utifrån ens engagemang. Det skulle se ganska annorlunda ut då i våra liv, eller hur? Det tror jag i alla fall.
Och nu skulle jag ta en sån här liten bikupa igen där ni får gärna diskutera det om ni vill. Är det några av de här normerna som ni har nämnt och som kanske jag nämnde som du tror du skulle kunna skära ner på eller ta bort helt och hållet för att ge utrymme för engagemang, för djurets engagemang? Förstår ni frågan? Mm. Varsågod och prata. Okej, ursäkta att jag avbryter igen. Men jag har fått en tidsgräns som jag bör följa, tror jag, för den här presentationen. Återigen, jag hoppas ni kanske kan diskutera lite mer om ni hann med och säga till varandra på festen. Kommer jag fram till andra punkten i den andra delen nu. Att söka stöd av likasinnade. Kanske jag inte den enda som har upplevt att det kan vara lite tufft ibland att vara vegetarian eller vegan eller djurrättare för att man får en hel del kritik eller ifrågasättande av ens kostval och av ens aktivism. Då kan det vara skönt att komma hem till likasinnade eller träffa likasinnade vid i några tillfällen i alla fall, även om det inte är hemmet. Själv så bodde jag ganska länge i egen lägenhet, ibland tillsammans med vänner, men det är liksom inget särskilt planerat. Men jag hade turen att komma i ett kollektiv med de här personerna, Ellen, Samuel, Annika och Pelle. Förresten, jag såg Jordens herre där borta på ett bord, och det är Pelle Strindlunda som har skrivit den. Och vi bor i kollektivet Gandhi i Stockholm. Vi flyttade nyligen från Östergötland till Stockholm. Och det är fantastiskt att bo med fyra andra veganer och som också är, precis som jag, intresserad och engagerad i fred och djuret. Där vi dagligen diskuterar de här frågorna och kan stötta varandra moraliskt men även praktiskt. Så att jag lobbade till exempel de här tankarna inför den här gången med Pelle och ville höra vad han sa, bara en sån sak. Men också ekonomiskt naturligtvis. Vi delar på en lägenhet, en femma. Vi är fem vuxna utan barn och då blir det en så stor kostnad. Och det gör att många av oss kan jobba i kollektivet ungefär 50% helt ideellt och ändå klara oss bra. Nyligen har vi upptäckt att det går att dumstra, känner ni till det här? Dumpster diving kallas det. Vi hittade en affär där det finns längs jättefin mat utanför affären. Och det är lättare naturligtvis. Det blir inte lika stora utgifter då. Känner ni igen den här killen? Det är min tvillingbror Christian. Ibland så brukar jag fundera på hur skulle mitt liv vara om jag var i hans skor. Han var engagerad och vi är lika på många sätt. Han startade första Fair Trade-butiken i Malmö och han var väldigt aktiv i Amnesty. Men sen kom de här små filurerna in i hans liv, Joel och Gabriel, och han gifte sig också för han fick barn också. Och när jag pratade med honom, ja just det, de här två engagemangen rök i samband med att de två engagemangen kom in i hans liv. Och han beskriver när jag ringer honom att hans liv är väldigt hektiskt. Han får knappt tid för sig själv. Han har ett heltidsjobb också som gymnasielärare. Och jag ofta imponeras över hur han orkar. Även om inte han är samhällsengagerad så har han ett mycket mer hektiskt liv än vad jag har. Men även om man inte har ett hektiskt heltidsjobb eller småbarn så kan man ju vara stressad av det här med engagemang. Om vi nu tar djurets engagemang. Det finns ju ingen begränsning på de sakerna som behöver göras, eller hur, i frågan. Djur lider ständigt och det finns väldigt mycket man kan göra. Så vad gör man av detta? Och tyvärr är det ju så, det vet jag, att det är många som bränner ut sig. För de gör för mycket.
Och vad gör man av detta då? Jo, men jag tror det är viktigt att just ta hand om sig själv då. Och vi pratar redan om det här med att prioritera, göra egna medvetna val i livet. Men det gäller inte bara att prioritera djuret. För att det gäller att prioritera även sig själv. Man måste ha tid att vila, återhämta sig, bara ha kul också. För annars så blir man ingen långvarig aktivist. Det var väldigt många av er som reste er att ni tänkte att ni skulle vara aktiva hela livet. Och för att ni ska kunna vara aktiva hela livet så måste ni ta hand om er själv också. Och naturligtvis om varandra. Så att om ni ser att det är någon som är utstressad så kanske man den personen behöver stöttning. Det är också så att vi är ju ambassadörer, vi som jobbar för djuret, vegetarianism, veganism, är ambassadörer för andra. Och vi vill gärna, tror jag, bryta mot stereotyperna att man blir svag och kraftlös och sjuk av vegetarisk och vegansk mat, eller hur? Och därför är det bra att motionera, äta bra och sådär, så att man är stark och pigg och glad. Och jag har försökt att satsa på det här och lyckades att utveckla kroppen. Nej, det där stämmer inte riktigt. Egentligen är det Derek Trisize, en vegansk bodybuilder från Kalifornien. Men jag vidhåller att det är viktigt att ta hand om sig själv. Både för sin egen skull och för djurrättsrörelsen. Och jag tror, vad skulle jag säga på den här bilden då? Jo, jag tror att Nick kommer att prata här senare. Nick Cooney kommer att prata om att man ska välja metoder som är effektiva. Och jag tror han har rätt i det. Det som ger mest för djuren, det ska man välja. Men man måste också agera med hjärta, tror jag. Man ska göra saker som man tycker är roligt och givande i djurrättsfrågan eller andra engagemang man har. För om man tycker en metod är tråkig och väldigt tung och jag är inte alls bra på det, jag kan inte det och att det inte ger någonting, ja, men då håller man heller inte som aktivist. Inte särskilt länge i alla fall. Så det gäller att hitta de sakfrågorna, de metoderna som funkar för dig. Och det kan ju vara funka nu för dig, men sen om 1-2 år så kanske du vill gå in på någonting annat. Och kom ihåg det, en lycklig aktivist är oftast en effektiv aktivist. Jag tror på det. Nu har jag fått min 5-minuters varning. Nu får jag den. Yes. Men vi kan ta den här, ett par minuter ändå till den här frågan i en sista bikupa. För jag tror den är viktig. Vad ger dig energi i djurrättsarbetet? Så vad ger dig kraft och motivation till att jobba med djuret? Prata gärna lite om detta. Okej, jag ska försöka avsluta här. Det här att själv ta hand om sitt liv och sitt engagemang och hur man kan tänka kring det. Det är en ganska stor grej, men den här boken har hjälpt mig, The Lifelong Activist av Hilary Rettig, som jag verkligen kan rekommendera. Hon är själv djurrättare, men hon pratar om samhällsengagemang överhuvudtaget. Och vi har pratat om de här sakerna nu. Gör medvetna val i livet, sök stöd av likasinnare och ta hand om dig själv. Som sagt, jag ser fram emot vad ni tänker kring dessa frågor. Vad man kan göra personligt för att hjälpa djuren. Och jag är övertygad om att om vi tar lärdomar för de som har gått före oss i kampen i olika rörelser historiskt, globalt, då tror jag, men också det här med medvetna val, om vi tar det på allvar, vad som är bäst för dig, för mig och för djuren, och att vi, om vi försöker att inte att hålla normerna som andra tycker att vi ska göra från oss och tänka själv vad är bäst för mig och för djuren. Då tror jag faktiskt att vi har stora möjligheter att skapa en livskraftig, långsiktig djurrättsrörelse.
Och jag ser fram emot att vara i den här rörelsen tillsammans med er i framtiden. Och tack för att ni lyssnade.